ett rent helvete för oss som bor här. De springer och kastar stenar på oss, hotar oss, ska tända eld på våra hus. De har försökt att knuffa undan mopedister och motorcyklar när de åker förbi. Så fort man säger något åt dem, då hotar de ju att döda och skriker jävla hora. De till och med jagar barn och sånt där, kastar barn i vattnet. Vi ska leta rätt på var du bor, så. Har du inget hem sen? En mamma som var ute och cyklar med sina barn i mountainbikebanan fick stenar efter sig. De går in och sätter sig på hennes veranda exempelvis. Bankar på och kräver att få vatten. Jag förstör överallt. Hon är ju livrädd.